the train today is will be almost completely fully booked, so please make sure that you're sitting in the right car and on the right seat. Then it will embark passenger on every seat. Thank you.
strax till Hallsberg. Jag kommer här till spår 1, så det kommer av sin till vänster i tågets färdriktning. Och här i Hallsberg har vi byte mot Skövde och Alingsås, Göteborg, som avgår 11.33 från spår 2. Så spår 2 mot Skövde, Alingsås, Göteborg, avgångstid 11.33. Och spår 2 hittar ni om ni följer detta tågets färdriktning på samma plattform. Vi har en tåg mot Stockholm, den var 34 och den kommer att gå från spår 5A. Så spår 5A mot Stockholm, 11.34. Och det kommer bli plattformsbyte. Och här i Halmsberg kommer vi göra ett längre uppehåll och vår avgångstid är 11.16. Så vi avgår här från Halmsberg, 11.16 och då vänder.
Västerås. Det står på Västerås. Thank you.
bilen så att jag inte glömmer kvar någonting utav värde. Och vi som jobbat denna lördag, vi tackar för oss och önskar att alla en fortsatt trevlig helg. Då rullar vi alldeles strax in till Stockholm central och det är slutstation för tåget.